Jag håller. Akta bossen. Ja. Okej, vi tog en. Vi tog en. Det kanske är tillräckligt. Vi har två döda. Nej, vi har en kvar. Ja, oh, shit. Okay, ja, men vi behöver en till. Jag kommer snipa ett nu. Nice. Vad var det då? Nej. Jag kommer inte in. Fan. Jag väntar igen. Ja, vi behöver ett. Alltså, hur svårt kan det vara? Men är du seriös? Ja, vi gjorde det. Ja, fan vad snyggt! Så ja! Fan vad bra! Ja, det var precis verkligen. Men vänta, förstår jag det här, vet nu. Var du level 0 för hur länge sedan? Och när jag började spela, Nico var det fredag, sen kör vi. Idag är det måndag! Nej. Let's go. Och vi har en sagaven, så det... Ja, här är cho'gall. Kan vi picka på honom redan? Bodyblocka om vi kan. Hej då! Oh! Choose your fighter! Men de här två i mitten, de är nej, lätta fan! Att picka på. Cho'gall hade så lite liv! Nej! Nej, men kom igen! Nej, jag dog! Nej, jag dog igen! Sjukt! Ja, men man får dubbelt så mycket... Ja, jag fick... Oj, shit, hila mig! Hila mig! Har du ingen heal? Oh my god, tack så mycket! Jävlar, ja... Ja... Blockade. Nej, han dog. 310! Ja, men jag tar den. Det är lugnt. Ja, men okej. Åh, nej. NEJ! Nej, jag tror det var innan. Ja, han gjorde det. Eller den gjorde det. Alltså? Ja. Nej, hund superdöd. Aj, jag är också typ död, tror jag. Kan plocka det haka? Ni kan picka det haka. Varför blir jag inte stunnad för? Det är bara en yttre cirkeln, inte den inre cirkeln. Okej, ängeln kommer där nere. Vilket är tur. Hon är på core. Va? Va? Nej. Va? Ja. Nej. What? Vad hände där? Hon tog det. Katapulter. Victory. Nej, fan. Skaffade du inte mana? Nej, men jag vet inte. Jag hann inte. Var ska jag göra det? Det finns... Åh, nej! Va? Okej, jag måste tillbaka. Surprise, motherfucker! Nej, han kom hit! Den lille jäveln! Nej! Det där var mitt pick. Få ner han här. No. Bra! Mörda din dörr nog där nere nu. Jag går ner. Snyggt! De har den än en gång. Där fick hon allt. Fuck you. Där, just det. Vi skjuter ner det. Gjorde det? Men jag dog. Va? Okej, vänta. Jag kommer göra det. Måste hålla uppe. Vänta. Ja, det är lugnt. Jag fixar det. Nice. Yes. Backhand alltså. Avatar MVP. Kanske. Det kan inte bli något. Ja. Det finns ingen annan. Nice. Inga döda.